här ser man väldigt tydligt hur det ser ut när en skvall närmar sig på Atlanten. Kolsvart moln som man ser. Riktigt, riktigt kolsvart. Ja, här ser vi skålsen på radarn. De utvecklar sig, de kommer närmare och närmare. Och då gäller det att reva segel. Det här kommer att bryta loss någonting riktigt om en stund. Varje ring på radarn är en sjömil, så ni ser det här skålen på som kommer från vänster. Är nu... Nu är skålen över oss med full kraft. Vi hör regnet och blåsten. Blåser en 15 sekundmeter. Men ni ser, det är ett regn som saknar motstycke. Riktigt, riktigt stört regn. Ni ser på det elektroniska sjökortet att Brasiliens kust närmar sig. Jag sitter här vid soluppgången och lyssnar på Ulf Lundell. Jag står i köket med tallrikar och ugglar. Ja, det här är den 15 september på kvällen. Jag har varit till havs i 15 och ett halvt dygn. Ja, vad säger du, Helene, nu då? Hur känns det nu? Det känns liksom inte fattbart riktigt att vi har seglat ända in. Det känns inte som 15 dagar. Ja, det känns som 5-6 dygn. Och just nu så flyter dagar och nätter ihop. I got lost in the sound. Ja, nej, det var en väldigt fin segling. Det var den finaste segling jag gjort i hela mitt liv. Faktiskt, jag tänkte tillbaka på den spännande, omväxlande och bra. Jag har kommit fram till en idyllisk ankarplats här på Isla Grande. Tyst fågelkvitter. Den gamla sardinfabriken där nere var en restaurang, nu säger de. Jag undrar om den är öppen nu. Ja. Jag tycker definitivt vi ligger här på dagen. Ska vi absolut göra. Ska vi absolut göra. Vi kommer nu att tillbringa resten av oktober månad seglandes runt den här skärgården innan vi seglar vidare söderut, förmodligen till Punta del Este runt sista oktober.